både Lions-klubbarna här i Karlskrona och föreningens gamla Karlskrona är de som står bakom det här väldigt trevliga initiativet. Tillsammans så har de skapat engagemang för sin idé. De har jobbat stenhårt för detta. Och vad de också har gjort, och det är inte minst viktigt, de har gett ett uppdrag åt vår fantastiska konstnär Anna Janestad. Och hon fick uppdraget att lösa och att visa Vitus Anderssons liv. Ursäkta Janne här, det kom. Vi håller på att inviga Vitus Andersson. Du kan inte komma här. Vad gör ni här? Ja, men du kan inte komma här och avbryta oss. Jag är faktiskt ordförande på kulturnämnden, va? Nu håller han sin fulle chef. Ja, men vad gör ni här? Kom in nu. Vem har gett er tillåtelse att komma hit? Lugna dig. Ja, jag kan tänka mig det. De där nya svenska herrarna här. Det är ni som har förpestat livet för oss. Vi är hederliga danska. Nu ska ni tvinga oss att bli svenska. Ja. Jag har nog sett era skepp, kungens skepp där borta i Hästö, och vem har de ankrat upp i den här månad nu? De får här fram och tillbaka som bålgetingar. Ja, jag har ju hört slamrat av de där smederna där med sina släggor och timmermännen, de hugger och fäller träd, så man kalhugger ju halva Vemmö. Och är ni förstås inblandade i det? Era jävla, nej nu! Hör ni! Anders och Offe, kör hem och hämta min bössa. Och glöm inte kul och trut. Vittus! Ja, förresten, ni kan ta de här dungrepar med, så ska vi nog bli av med packet här. Vittus inte, lugna dig. Nej, de ska gå mot här. Tissar inte hövdighet, Vittus. Omedelbart ska gå mot. Så är det, ja. Vad sa han? Vad är det för fina herren som kommer här? Kommer här. Några fina herrar män! Finns här månne den rättmätige ägaren till Trossen? Jo, men det är ju jag! Den hederlige dammen med handen Vitus Andersson! Herr månne, ser du ers majestät konungen av Sverige och riksrådet Gyllenstierna? Ja. Ja, välkommen storäktige Karolung. Men vad kan han välja eller tacka fattig fiskebord här på Kostö? Jag ser att de bär en ko på sin arm. Ja. Och det var ju flera timmar sedan vi lämnade Sjöblads i Lyckeby och nu börjar jag faktiskt kurra lite i magen. Så att, vad har hon där i kojen? Har något gott där i? Det var lite enkel skaffning till mig och min maka här, Vitus. Ja, han förstår, han kungar. Vi skulle bara ha en liten tavlig måltid här vid källaren nere för backen innan vi hämtar ved till hushållet, förstår han? Är han lite sulten kanske? Ja, det är han minsann. Ja. Kanske hans majestät vill smaka en kaka, de är alldeles nybakade och fina. Enkel skaffning, sa han. Ja. Jag tackar. En sån kaka! Så att riksrådet med, vill smaka? Ja. Han tar en till, Vitus. Ja, visst. Den här kakan står inte slottsbagarens allra bästa bakverk efter. Tackar. Ja, vi har idag blivit rodd till från landshövdingens bostäder i Lyckeby. Och jag får fasta på kakan. Och både han och rikets alla förnämtsmän. Jag tar för det, probera det. Man blir det gott. De här alla för att besegna öns fördelar. Jaha. Jag har inte att få hjälp av Gyllenstierna. Det är ju tack vare honom vi kan vara här överhuvudtaget. Hade han inte drivit bort snapphanarna från de här vilda trakterna vi aldrig skulle komma hit. Jag sa hans majestät är så intresserad av mig nu. Alltså vad har det för fördelar? Jag menar, ön är kanske inte så liten, den är ganska stor. Alltså, den är ju så berg och så stenig. Och marken är tämligen mager. Ja. Likaväl har ön ett mycket stort intresse för oss. Jag sa. Ja, vi har mycket nyheter att förtälja. En nyhet? En nyhet, Vitus, vad kan det vara? Ja. Ja, alltså, nu har vi äntligen skapat fred i riket. Ja. Men vi måste säkra vårt övertag här i söder. Och vi har idag rekognoserat ön och fullt väl lämpad för sina ändamål. Så att... Vilka ändamål är det, hans majestät? Vi har idag resolverat
att här anlägga en hamn för vår flotta och ett varv för att förse den med nya friska skepp. En hamn? En hamn? Och ett varv? Här tänker jag på trossen anlägga en ny och skön stad. Ett evigt säte för vår flotta. Och det ska bli som en krona i mitt rike. Därav namnet Karlskrona. En stad? Ja, Karlskrona. Karlskrona? Kosigösenhamn. Åh, herregud, Vitus. Jo, men säg mig, vad ska det bli av oss? Ska marken tas ifrån oss? Visserligen tar vi ifrån dig alla öarna, men vi ska kompensera dig med reda penningar. Men förstår hans majestät att fast egendom, du vet man vad det är. Ja, vi har ju våra kreatur här i markerna och en del betar nu nere i kalvhagen där. Och jag har ju mina åkerlappar runt gården där i norr. Men se panga, förstår hans majestät, de rullar sig. Fila ni bäst majestät! Hör du, bondlurk. Det är din konung du talar med. Glöm inte det. Är det så att du träskas och träskas, ja då kan vi se till att du hamnar på fästning. Det händer ju så mycket här nere på ön. Det kommer att finnas arbete till oss också. Och jag kan ju baka kakor och sälja. Så, ja, ju perfekt. Här kommer vagnen. Ja. Bonde, vi lånar dina drängar och ditt ekipage så att vi icke svint kan ta oss till södra stranden. Och ta nu väl vara på er och vara konungtrogen. Ska alltid vara väl. Ja, just det. Och hon ska handla hela för sin kaka. Oh, tack så mycket. Tack. Ge plats för ers majestätet. Ge plats för ers majestät. Och det sitter Elin, en som tuggar i sin. Ja. Först tar han våra breja och vår vagn och häst. Och sen tar han i handet hela ön. Och holmarna runt med. Fantaholmarna alltihopa som vi har med. En som ösning. Långa dig, Vitus, men du får hjärtat, Vitus! Ja, men det är det bara, att det ska de ge attan i. Jag ska ha öl i vår hull. Och om inte pesten tar dem, det säger jag, då ska den brinna upp. Ja, jag menar med att om inte den brinner upp så ska den sjunka i havet. Ja, en sån usling, den kungaledningen. Annika heter jag, är kulturchef och i mitt uppdrag så ingår just faktiskt att på bästa sätt bevara historier och se till att de berättas. Någon har sagt att vår historia är stora mäns biografier, men så är det naturligtvis inte. Utan det är ju allas våra historier som blir vår gemensamma historia. Vitus, du tog strid för din rätt. Du stod upp för det du ville ha och du utmanade makten. Och det är eviga frågor som genomsyrar hela vår historia som är aktuella idag på många, många sätt och många ställen runt om i världen. Så jag tycker att den här platsen också ska symbolisera just det. Att man står upp för det man tror på. Ännu en applåd för konstnärinnan Anna Jannestad. Thank you.